Hur går vi här längs? Nej, men vi har ju varit och gått här nu. Ja. Fan, har vi gått? Vi har gått över Västerbro med. Och där pratar vi lite om att vi båda har väldigt tvångstankar när vi går över en bro. Det skiljer sig lite av att Patrik tänker hela tiden. Här får jag inte hoppa ner, här får jag inte hoppa ner, här får jag inte hoppa ner. Och jag har med tvångstanken att det ska komma en orkan just när jag går där och svepa tag i mig och blåsa mig över bron. Och det blåser ganska mycket där. Så jag vet inte om du märkte det, för en gång så får jag till så här och tog tag i räcket jävligt hårt när vi gick över. Märkte du det? För då kände jag att det blåste till lite extra mycket, för det blåser ganska mycket då. Men nu ska vi gå och äta vegetarisk mat där borta. Och det är skitdyrt. Och det är därför jag tar dit Patrik, för att han har så dålig budget. Jag kan ju inte gå på buffé utan att se det som en tävling. Alltså det är alltid en tävling när jag går på buffé. Det här är min andra portion. Den förra portionen var något större. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Vi äter mat. Filma din paprika, kan du inte göra det? För jag var så himla vulgär. Jag tog inte den för jag tyckte den såg så vulgär ut. Men Patrik tog den. Och nu vill han inte äta upp den. Det stämmer. Ja, det stämmer. Klippa in det. Det är för att du säger vulgär. Du fattar. För den var för vulgär. Det blir nog en liten dessert på det här också. Jaha. Kanske jag kan bjuda på Robban. Robban blir ett projekt idag. Grymt bra initiativ. Ja. Grymt bra initiativ. Sån är jag. Kommer in i Robbans lägenhet och konstaterar att det här... Det är värsta sitcom-lägenheten ju. Här kan Monica stå och laga mat medan Phoebe sitter och klipper och klistrar över bordet. Och så sitter grabbarna i soffan här och jävligt. Folk med fördomar. De vet inte hur vi Nej, min hand har somnat. Nu vet jag att den kommer att vara vaken hela natten. Robert, har du eller? Nu är jag på väg till Olle igen. Och min kusin alltså. Och ska för första gången på typ 3 dagar se min packning. Det ska bli nice. Där finns även min rakhyvel. Så jag ska raka mig för första gången på några dagar också. Det blir jävligt nice. Någonstans i Sverige. Jag har en burger och kycklingsallad. Som äter här på tvärbanan. Jag tycker det är gott med sallad. Någonstans i Sverige. Jag ska börja filma. Fan. Och jag ska ha köttmacka. Ska du gå en choripan? Frida, muchos saludos. Qué pena que no estabas aquí. Que no estaba yo aquí cuando viniste, quiero decir. Pero ya nos veremos. No, ya, cacha. Ella habla español. A mi hermana ahora. Oye, hermana, ven cuando entro en Facebook, porque la verdad es que nunca se entera uno de lo que anda. Estamos comiendo un asado. Con lo copuchenta que soy. No, González.